Äntligen! I din alldeles nya bostad är du den första som flyttar in. Ditt kakel, dina skåpsluckor och din nya köksbänk. Vi ger dig möjligheten att skapa ett unikt personligt hem för dig och alla du älskar. Tillsammans med dina grannar äger ni huset ni bor i. Och med oss på Riksbyggen skapar ni framtiden i ert hus. Vi stannar kvar, förvaltar och hjälper till hela vägen i ditt nya boende. Välkommen till din nya verklighet.